Det är den nya tidens samhälle som skrämmer mig. Gladiatorspel som Farmen VIP med Ola Conny och Sensationslyssnarnas program Stjärnornas stjärna. Fy fan, jag kräks i min egen mun. Och alla bara håller med, skrattar och ler nickandes med sina feta, äckliga, pekvita tänder. Det känns precis som man är med i reklamfilm av Lenin i första. Grattis Stockholm, det tredje riket har öppnat en butik i gallerian. Alla har sålt ut sig och det finns fan ingen heder. Precis som innan romarrikets fall. Inget är heligt, bara skenheligt och till salu. Nyheterna, de flödar och ingen kan längre hålla koll på dem. Om de är sanna eller det spelar ingen roll. Bara det är nytt, bara det är nytt. Flöde. Nyhetsflöde i överflöd. Flöde, precis som i danskan nu, flöd. Grädde. I gräddan. En virtuell verklighet som alla tror är verklig, men som egentligen baserar sig på en annan virtuell verklighet, som i sin tur är baserad på en sann historia. Men som vi alla vet så är alla historier subjektiva och ingens historia är fri från att bli något spetsad. Aningen fixad. Medelålders kvinnor som spökar ut sig, bantar och tar nervgift i armhålen och i fittan så att ingen ska se svetten och skiten som de bär på inombords. När de talar ut om sina patetiska problem om kroppens odörer, köttens lustar och själens förfall. Ingen ser längre ut som de gör i verkligheten. Där tyngdlagen alltid vinner. Den virtuella verkligheten. Men ingen säger något. Nej, alla håller tyst om det. Me too. Me too. Ingen ser saker för vad de egentligen är. Om hur hen egentligen ser ut. Om grannen som spöade upp frun för att hon var otrogen med dotterns kille. Som spelar upp sig själv på en webcam. Samtidigt som gubben satt och runkade till Martina på toaletten. Och i fönstret mitt emot står den där egocentriska mannen som strävar efter perfektion. Litet solbränd och medvetet och omedvetet slarvigt klädd. Fullproppad med anabola, antidepressiva och patetiska ideal från sociala nätverk som utelämnar varenda detalj från hur man gör pannkakor, ger städråd till hur fruktansvärt synd det är om flyktingarna. Ska ni på semester? Nej, vi gav våra pengar till välgörenhet. Det vill säga deras krediter som banken äger. Lägenheten som är inredd till arga snickaren och där maten står klar halv åtta. I ett enda evigt meningslöst åsiktskrig, sida upp och sida ner, i den oändliga resan till mental istid.